välkomna till en ny video. Idag så ska jag sminka mig och nu med katten. Men älskade katten, du kan inte sitta på sminket när jag ska filma. Han fattar inte det. Är det konstigt att katten ligger och sover hela dagen, hela tiden, förutom om man ska filma? Men alltså idag sitter jag i mitt fönster för första gången, för att alltså det är så jävla varmt så att jag pallar inte ha studielampor för det blir ännu varmare, så att om det är lite konstigt och så är det för att jag sitter i fönstret, eller alltså jag sitter inte i fönstret för att kameran står i fönstret, men jag sitter framför fönstret. Vad fan, ni fattar. Ja, jag ska sminka mig idag. Det ska jag göra, men jag ska sminka mig med alltså billigt smink från märkena W7 och IDC Color. Det är de två märken jag har och alla saker står länkar i beskrivningen. Och jag har även en lapp någonstans med vad allt kostar som jag har faktiskt förberett och skrivit upp den här gången. Så det har jag. Och alltså vissa av sakerna, typ väldigt få av sakerna har jag provat. Men många saker ska jag prova första gången idag, så att vi får se hur det går. Så en liten spegel här, alltså i verkligheten så är man inte så jävla vit ska jag säga er. Men när man kollar i den här viewfindern, alltså då är man som ett jävla lik. Så att, ja, så är det. Men vi kör igång bara. Första grej, alltså nu ser ju inte jag viewfindern när kameran eller spegeln är där. Men skit där, vi hoppas det är fokus. Jag ska börja med att använda den här primern ifrån W7. Och den kostar 59 kronor på Lyko. Alltså nu, alla de här produkterna kommer jag länka till, alltså de säljs ju på massa ställen, men jag kommer lägga länkarna till Lyko för att, ja men just på grund av att alla saker fanns på Lyko, så att det här är liksom inget samarbete med Lyko eller så, men ja. Den här har jag faktiskt provat innan. Och ja, alltså jag har så jävla ont här på kinden. Aj, helvete. För att ja, när jag red igår blev jag nämligen knockad av hästen i ansiktet. Eftersom jag ja, slarvade lite med att använda mattingal. Fast jag kanske borde göra det så att inte Bonnie kan få upp sitt ansikte i mitt ansikte. Men ibland blir hon lite väl taggad när vi ska hoppa och sånt. Så att ja, då får jag ansiktet där i. En annan gång fick jag Sims. Liksom huvud i ansiktet och det såg ju ganska brutalt ut för jag hade såna spännen i nackstycket, så jag kan lägga in en liten bild på så får ni se hur fantastiskt fin han var då. Nej men ja, den här primern, alltså jag vet inte, men jag gillar alltså såna som är så här silikoniga eller vad man säger, jag vet inte, vad fan. Ja, jag gillar den i alla fall. Men det som jag ska testa, för att egentligen har jag tänkt att typ göra så här lite ganska naturlig sminkning idag eller så. Bara för att, ja, vad fan. Men sen hittade jag den här i lådan hemma. Ja, och alltså den här foundation kostar, eller det är foundation och concealer i ett. Och alltså då tänker jag att det kanske är lite som Milanis. Om vi har den någonstans. Ja, typ som den här. Och den här älskar jag. Så att vi får se hur bra den här kan vara för 55 kronor. Så att då tänkte jag att alltså, den här måste jag testa. Så den här har jag aldrig provat innan. Så jag har ingen aning om färgen eller någonting. För jag fick den här i typ ett pressutskick. Så vad fan. Ja. Ser lite orange ut men... det går bra. Nej men så farlig var faktiskt inte färgen ändå. Det gör så ont, det är som att jag har fucking brutit alltså benet här i kinden eller någonting. Alltså den var lite för mörk kanske, men ja, det är för att jag är sjukt blek nu. Jag borde sola lite eller använda brun utan sol eller något. Man är ju i stallet hela livet liksom, så att det
Det blir inte av. Oj, vad orange jag blev. Eller inte orange blev jag inte, det ska jag inte säga, men här är jag ju helt kritvit, känns som, och ansiktet blev väldigt mörkt, så att den var ju alldeles för mörk. Men sen kan jag ju säga att jag går ju i stallet med t-shirt hela dagarna som går upp hit, så att jag är ju kanske lite brunare i ansiktet. Men alltså, jag måste ändå säga att den känns, förutom då att färgen kanske inte matchade jättebra. Jag ser om jag har den här i färg, jag har säkert den ljusaste ändå. Nej, jag hade den i färgen medium. Och det fanns, det finns i absolut ljusare nyanser. Så om ni är liksom lika bleka som mig, så tar den i en ljusare. Men alltså det känns riktigt bra, det var väldigt väldigt lätt att blonda ut. Alltså ni vet, när jag har testat så här billigt smink innan, då har jag ju, alltså jag har ju för fan varit arg när jag ska lägga på foundation. Jag har ju haft alltså panik typ för att den inte blandas ut ordentligt. Men nej, alltså den här känns verkligen bra. Jag vill nog beställa hem den här i en ljusare nyans. Eller sola, eller bara använda brun utan sol eller någonting, så kanske den matchar. Hur gullig är inte den här lilla svampen? Så! Men alltså, gud! Den var, alltså, riktigt bra tror jag. Vi kanske borde sätta på mig en polotröja så ser det bättre ut. Men om vi försöker tänka bort att ansiktet är väldigt mörkt och resten av jag är kritvit, så Och lite contour då. Alltså det, jag har ingen puder på det, så att jag kommer använda såna här pennor. Och de här pennorna kommer i trepack, så man får med en som är mörkare också, men den kommer jag inte använda. Så jag kommer ha typ en contourfärg och en highlightfärg, och de kostar 69 kronor då i trepack också. Pennorna hade jag heller aldrig testat innan, och alltså jag har provat en del såna pennor som jag alltså tycker det suger, alltså hatar det. Men alltså de här gillade jag verkligen, för att de här var väldigt lätta att blanda ut, men utan att liksom all färg försvann. Så de verkar också vara väldigt bra. Då ska vi köra nu puder. Och ja, då hade ju inte jag något liksom riktigt puder, eller riktigt puder har jag här. Men jag kommer använda den här paletten i alla fall. Det kostar 119 kronor. Och ja, så kanske. Det är ett puder, egentligen så här highlight puder, men det är matt, så jag kommer använda det i hela ansiktet, för att det gör ju ingenting om ansiktet blir lite ljusare. Sen ska det här vara en bronzer, men alltså den är fin, men den är väldigt så här orange, och den här, alltså den här är jättefin, den är typ så här, man kan typ ha den som så här blush eller någonting, den är. Så ser den ut i alla fall, så den är väldigt röd, rosa, skimrig. Så jättefin som typ rouge i alla fall. Men jag använder detta som puder i hela ansiktet, sen får vi se hur det går. Men vad fan, mina borstan står liksom på sminkbordet som är här borta. Så. Så, sen tar jag lite extra av det under ögonen då. För att där vågar jag inte ta med den här pennan. Ja. Så jag köper rätt istället. Alltså, jag tycker inte att det blir ljusare, så att som så här highlight puder funkar det nog inte, men alltså som att lägga i hela ansiktet så här funkar det skitbra. Nej. Alltså, nej. Det blir inte ljusare överhuvudtaget. Men som vanligt puder, alltså sätta foundation med, så fan bra alltså.
Varför har jag inte provat det här innan? Tänk om man bara hade varit lite brun med. Ja, det är verkligen vit. Kolla här, armarna. Alltså armarna matchar ju med ansiktet. Men här. Nej, men det är för att jag alltid går med så här höga att... Hästmänniskor alltså. Dags för bronzer. Kör vi på. Och det här är min favoritbronzer för tillfället som jag ska använda nu. Och den kostar 39 kronor. Fokus tack. Ser ut så här i en superduper fin liten burk. Och alltså den här är så bra. Alltså jag har faktiskt köpt ett lager med såna här ifall den ska ut och slut, ifall den slutar säljas. För att den är så bra än. Jag fick en idé, jag tar bronzer på hela, alltså hela halsen och så här. Det brukar jag aldrig göra för jag får panik om det kommer smink på kläderna. Men det kan ju göra det idag då. Fint, inte alls fläckigt eller så. Alltså gud, vad fan gör jag? Alltså det finns ju folk som gör så här. Det är absolut inget fel med hur pallar man får det överallt på kläderna och allt. Men gud vad brun jag såg ut nu helt plötsligt. Shit, jag behöver inte ta brunet och sol nu. Jo okej, jag ska faktiskt göra det. Men alltså shit, jag är helt fascinerad fortfarande över den här foundation. Varför har man lagt så mycket pengar på foundation innan? Den här för 55 kronor var... Alltså... Alltså den var så jävla fin. Då kör vi på lite rouge också. Och det är från samma märke, W7, i en sån här fin liten burk. Och den är senfin. Och så är den skimrig. Alltså jag gillar den skimrar. Och vad kostar den här då? Den här kostar 49 kronor. Alltså gud, nu har jag ingen highlighter det här, ser jag. Så vi köper den här från Elf. För att den har jag aldrig använt. Jo, jag använt den en gång. Gjorde jag en video när jag provade den kanske, jag tror det. Så att det blir, ja. Men den är fin. Den var väldigt fin. Nu har jag inte pris på den här huvudet då, men eftersom jag inte hade tänkt använda den som uppenbarligen jag hade missat highlighter, men den står länken i beskrivningen. Så, alltså mitt batteri dog och när jag skulle byta till mitt andra batteri så var inte det laddat, så att jag var tvungen att ta en liten paus här på 10 minuter och ladda den. Men så att jag vet inte riktigt var jag var. Men jo, jag skulle börja med ögonbrynen, så var det. Och det jag kommer använda, så får kolla vad den kostar. Det är den här ifrån W7, kostar 49 kronor och alltså det ser ut så här. Alltså det är typ som brun skugga, men i en sån här. Jag har aldrig provat det, så att vi får se, men jag tror att jag kommer behöva en pensel till den också. Katthår på den, alltså det är katthår överallt på mitt smink och mitt sminkbord, för att katterna gillar ju typ att jävlas med mig, så att de går ju på sminkbordet hela tiden och lägger sig på sminkbordet. Alltså ja, färgen var väldigt fin tycker jag och väldigt naturligt och fint resultat, för att alltså nu på sommaren, för det första jag gillar inte att ha mycket smink på mig, men och då tycker jag det ser konstigt ut om man har alltså lite smink, typ så bara BB-cream eller lite puder eller vad man har, och sen
sen kommer man med värsta så här målade ögonbrynen, det tycker inte jag, det passar inte på mig i alla fall. Så då vill jag hellre ha lite så här naturliga ögonbrynen. Och den här var fin alltså, den var bra. Fan, än så länge är allt jag använt bra då. Det är inte alltid ska jag säga. Men då kör vi. Ska vi bara försöka få det andra ögonbrynet likadant. Det är ju inte alltid det lättaste. Mm. Sådär ja. Såna bryn gel hade jag ju inte heller någon från detta märke. Så att vi kör tre märken idag. För att den här kommer då också ifrån Elf. Jag länkar den i beskrivningen, men jag har inte skrivit ner pris på den nu. Och den ena delen är till ögonfransarna. Och den andra är till ögonbrynen. Den till ögonfransarna har jag aldrig använt. Jag använder bara den till ögonbrynen. Jag vet inte vad jag ska... Varför ska jag gärna skämmas på ögonfransarna liksom? Och den här är en av mina favoriter kan jag säga. Att den här... brukar jag använda, så att den vet jag att jag gillar. Okej, alltså nu gör jag kanske en konstig grej, men alltid så här när jag är klar med alltså basen och ögonbrynen, så tar jag sån här setting spray, också från Elf. Länkar i beskrivningen, men har inte priset i huvudet. Sen fixar jag ögonskugga och sen tar jag det en gång till. Jag vet inte varför, men det är någonting jag har fått för mig, så att jag gör så. Kom på att jag har den här lilla pennan också. Sån här highlight penna typ. Ja. Den så här säljs i, man får den i ett trepack, så man får lite andra färger också. Någon som heter brosa, någon som heter brun och ja. Säljs i trepack i alla fall. Och kostar 69 kronor. Jag tar den här lite under ögonbrynen bara. Ja, alltså jag tar fingrarna i ansiktet. Fan bryr sig. Ögonskugga. Och då har jag, alltså jag har massa, alltså så fina paletter från IDC Color. Och jag har faktiskt bara provat en av paletterna. Men idag ska jag prova den här. Och alla paletter kommer med en sån här stor spegel också. Så ser ni ju själva eller? Ja, men jag ska försöka så. Så att, alltså, jag ska bara ha lite bruna idag, men det känns bra ändå att ha lite bruna tycker jag. Ja, jag börjar med någon, alltså det är blandat både matta och skimriga ifall ni inte såg det. Fan, jag vill börja med en ljus. Jävlar, alltså de här, de är fan pigmenterade ska jag säga. Jag ska visa er ett par stycken. Vad ska vi ta dem på handleden kanske? Kanske inte just de färgerna jag kommer använda idag, men... Jävla fina. Vad ska jag ska smeta av det här nu utan att det kommer överallt? Där, på handleden, det blir bra. Ja, men då fortsätter vi med... Fan vad den här fokuserar segt idag! Tack! En annan sak som är så bra. Den här burken. Säljs tyvärr inte på Lyko, men det är också från det märket IDC. Man kan göra rent penslarna. Mellan när man tar olika skuggor. Så kan man bara ta en brun matt typ på hela ögonlocket. Och under ögat kan vi köra på typ den där. Blir det bra? Det ska jag ha under ögat och på ögonlocket sen, så ja. Så, ögonskuggan klar. Väldigt naturligt här då, men ja, det får vara så. Väldigt fina färger i alla fall. Jag tycker, alltså, jag tycker det är så svårt att hitta så här perfekta så här bruna, för jag gillar så här bruna och gulliga färger. Men de här var skitbra. Nu ringer det, kan vi inte ha nu. Nej, sluta vibrera. Jag ringer upp sen. Och jag glömde säga att den där paletten kostar så mycket som 179 kronor. Men man får många färger för det priset och de är väldigt fina. Mascara.
också från Elf här då. Fokus. Ja. Länkar den i beskrivningen. Om jag hittar den, men det gör jag väl. Och jag har ju lösfransar här uppe, jag vill inte ha massa mer på den, så jag ska bara ha lite på underfransarna. Alltså ofta så sminkar jag liksom inte underfransarna, men om jag har ögonskugga, då känner jag typ att jag måste ha lite mascara. Så, ja. Så blir det ojämnt, så blir det mer på ena ögat och mindre på andra, får man panik. Så, det blir bra. Så, då är det bara läpparna kvar och alltså, då ska jag använda mitt, alltså jag hade tänkt använda några andra grejer, men jag ändå har kört lite elfgrejer så fortsätter jag med det. För då ska jag använda mitt, alltså favoritläppstift från Elf. Och jag har som vanligt inte fixat naglarna. Men alltså så är det när man är liksom hästmänniska, då kan det vara så att naglarna ser ut så här och man är kritvit. Liksom, så att man alltid konstant har en t-shirt på sig. Men jag har faktiskt fått linne i år, så jag är inte så vit på axlarna som jag brukar vara. Nej. Men alltså, det här, jag hatar egentligen att ha grejer på, alltså så här läppstift och sånt, och jag får typ panik med det. Men alltså det här är, det känns typ inte att man har det så. Och det är en väldigt neutral färg, för jag hatar att ha så här, alltså rött läppstift eller så, det är ju typ det värsta jag vet. Alltså inte på andra då, men alltså på mig själv. Alltså det är typ exakt samma färg som liksom mina egna läppar, men det ser ändå lite så här fräschare ut tycker jag. Och det känns alltså som Lypsyl. Det är så här, alltså jag älskar Lypsyl på läpparna, så det här känns verkligen som Lypsyl. Men ja, det var allt för denna sminkning i alla fall, med bara billiga saker. Yay! Jag älskar ju billiga saker, så ja. Men så att Elf, IDC Color och W7 har jag använt idag. Och alltså Elf och W7 är märken som jag liksom alltid har, men alltid tyckt om. Men IDC, alltså det är så här, det är nya produkter för mig, men vad jag har provat hittills så älskar jag det. Alltså särskilt den här foundation. Alltså jag är fortfarande så här i chock över att den var så jävla bra. Men som sagt, jag behöver ju beställa den här i en ljusare färg. Så att den här då hade jag fått i medium. Och ja, jo, om jag solar lite så kommer den vara skitbra. Men den finns i light också. Så att jag ska beställa den i light faktiskt för liksom 55 kronor. Och alltså jag tog ju inte jättetjockt lager nu. Men... så att det ser ändå naturligt ut, men jag tror att man kan liksom bygga upp den lite mer om man vill ha mer täckning, men det vill inte jag ha i alla fall. Så att, alltså jag hade faktiskt förberett mig på att jag skulle sminka mig nu, sen behöva tvätta bort allting liksom innan jag åkte iväg till stallet och sånt. För att alltså jag hatar att ha massa smink på sig i stallet, det känns bara konstigt, men ja. Men nej, jag tror faktiskt att jag kan gå ut här. Känns bra. Känns väldigt bra, och ögonskuggan är... ja, ni ser säkert ingenting där i, för jag är väldigt lite, men... nej, fan, alltså allt får... allt idag får faktiskt riktigt bra betyg. Men kommentera jättegärna om ni har provat några av de här grejerna, och i så fall vad ni tycker. Och glöm inte att ni jättegärna får tipsa mig om andra märken ni vill att jag ska testa på smink, eller om det är några speciella produkter, och... alltså jag funderar på om jag ska typ göra ett hållbarhetstest på den här som jag brukar göra när jag sminkar mig, men det orkar inte jag göra idag. Nej. Men ja, glöm inte heller att prenumerera på min kanal, och så syns vi i nästa video. Hejdå!